Adrian! Walter! Du skulle ta hand om vår lilla kusin i helgen. Och gissa vad jag gör nu! Okej, är du säker? För jag jobbar ju den här helgen. Jobb? Kan vi inte spela någonting? Men grabben, du andas mig i nacken hela tiden. Gå och gör mig mackan någonting. Jag hatar dig! Shit, lägg ner den där energin på mackan. Och då jobb. Jag har tagit extra jobb som lönnmördare. Aj! Vänta tag. Jag tyckte jag hörde en förbrytare säga oh yeah utanför fönstret. Hallå? Är det någon som säger oh yeah här ute? Nej. Okej, vi gör så här. Vi kör sten, sax, påse om vem som ska ta hand om våra ledarkusin, okej? Okay? Okej. Okay. Sten, sax, påse. Vad fick du för någon då? Sten. Ja, jag fick det som slår sten med hästlängder. Nej. Vadå nej? Och det är knappast så att du ser att jag fuskar. Du får hämta kusinen, du får ta hand om kusinen. Jag kommer inte göra någonting. Om du inte hämtar henne, då kommer jag kissa på dina Pokémon-kort. En droppe i taget, tills hon är utanför byggnaden. Tack, och hej. Walter, rör inte mina Pokémon-kort! Nu vill jag verkligen mörda Walter! Ska vi mörda Walter? Jag hatar Walter! Jag diggar din style, bruden. Men, då gör vi det på mitt sätt, okej? Okay? Kinesiska djonkerna. Vad de var tokiga. Nej, men vad fan gör ni här? Skjut! Elsa, ta hunden.